I den här uppgiften så ska jag se när det här ekvationssystemet har endast en lösning. Och det första jag gör är att jag ser här att ordningen på de här två termerna är den omvända gentemot den första ekvationens x-term och y-term. Så jag tar och skriver om det här ekvationssystemet så att jag får x-termerna under varandra och y-termerna under varandra. Så jag skriver 4x minus 2y lika med 5. Och så skriver jag minus 6x plus a multiplicerat med y är lika med minus 1,5. Sådär. Sedan så väljer jag att använda substitutionsmetoden. Man kan använda valfri metod, det spelar egentligen inte så stor roll, utan målet med den här uppgiften det är att på något sätt hitta en metod för att plocka fram vilka värden som inte är tillåtna för A, eller rättare sagt vilka värden som är tillåtna för A för att ge det här ekvationssystemet en enda lösning. Så jag väljer att bryta ut x ur den första ekvationen och då får jag följande, alltså jag fick då 4 stycken x minus 2y är lika med 5. Jag tar och adderar 2y på båda sidor så får jag det att 4 stycken x är detsamma som 2 stycken y adderat med 5. Jag dividerar med 4 så får jag det att x är detsamma som 2 dividerat med 4, det är 0,5 y plus 5 dividerat med 4. Så. Och 5 fjärdedelar det är ju 1,25, så man kan välja att skriva det i decimalform, men jag väljer att ha kvar det i bråkform. Sedan så ersätter man x i den andra ekvationen med det här uttrycket. Så jag får minus 6 parentes och så får jag 0,5 multiplicerat med y adderat med 5 delat med 4. Så. Sen ska jag addera a y här lika med minus 1,5. Sådär. Jag tar och multiplicerar in minus 6 i parentesen. Så får jag minus 6 multiplicerat med 0,5. Det är detsamma som minus 3 stycken y. Minus 6 multiplicerat med 5 fjärdedelar. Det är detsamma som minus 30 fjärdedelar. Sedan ska jag addera a y. Och det här ska vara minus 1,5. Så nu ser jag att jag har 2 stycken termer här. Jag har den termen och den termen som båda innehåller y. Så jag tar och skriver dem bredvid varandra. Så får jag då, och så börjar jag med den positiva termen. Så att jag får a multiplicerat med y. Subtraherat med 3y. Sådär. Sedan så tar jag den här termen. Och adderar med 30 fjärdedelar på båda sidor här. Så då får jag minus 1,5. Och så sen ska jag addera då med 30 fjärdedelar. Här så har jag en y-term och där så har jag en y-term. Så jag bryter ut y-et. Så. Och då har jag kvar ett a därifrån. Minus 3 därifrån. Och det här är lika med minus 1,5 adderat med 30 fjärdedelar. Och om det här ekvationssystemet ska ha en lösning så ska det här generera ett y-värde. Men om det här a-et, om jag sätter det till 3, då kommer den här parentesen att bli 0. Och då har jag inget, då blir det 0 gånger y här på den sidan. Så om jag ska ha en lösning, om jag ska få ett värde, så ska jag, om vi tar och dividerar med den här parentesen, då ska jag få då att a y är lika med minus 1,5 adderat med 30 delat med 4 dividerat med den där parentesen, alltså a minus 3.
Och om A1 som sagt är 3 så kommer den här nämnaren att bli 0. Och jag kan inte utföra en division med 0 i nämnaren. Alltså så finns det inget y-värde. Så jag får en enda lösning på den här om det här a-värdet är skilt ifrån 3. Den här har lösning om a är skilt ifrån 3. Och om a:et inte är 3, så då får den här kvoten ett värde och då får y:et ett värde och då kan jag sätta in y istället, eller sätta in det värdet istället för y här och då får jag ett x-värde. Så för alla a som inte är lika med 3 så har jag en lösning. Så svar, det finns en lösning på ekvationssystemet. Om A är skilt ifrån 3.